Det larmas om blodbrist i Sverige. Fler sjuka behöver blod och det behövs fler blodgivare. Till exempel mig. Men jag och personer som mig, vi stoppas vid landets blodcentraler. Är det för att jag är operasångare? Är det för att jag har fabulous makeup? Nej, det är för att jag är homosexuell och tillhör gruppen MSM. Män som har sex med män. Eller i alla fall en man. Som reglerna är idag så hindras jag och tusentals andra personer i min situation från att ge det blodet vi behöver så väl. Vilket är helt vansinnigt. Särskilt som Sverige anses vara ett land som är så hbtq-vänligt. De här mossiga reglerna grundar sig på en fördom att homosexuella skulle vara sjuka. Vem vill ha gammalt bögblod liksom? På 80-talet kanske detta kändes som helt rimliga regler, men tack och lov har det hänt en del sedan dess. Vår kunskap är mycket större och våra axelvaddar mindre. Visst har reglerna lättats en del genom åren. Men fortfarande är det så att beslutsfattarna kräver att jag och min man, som jag varit gift med i 15 år, ska leva i celibat under ett år för att ge blod. 12 månader utan sex. För att annars så klassas det som riskbeteende. Vi kan ju inte diskvalificera en hel grupp potentiella blodgivare på grund av okunskap och rädsla. När det är liv och död det handlar om. Regnbågsblod kräver att beslutsfattarna tänker till lite och tar bort föråldrade försiktighetsprinciper som helt saknar vetenskaplig grund. En individuell riskbedömning, oavsett vem man ligger med, kommer alla vinna på. Regnbågsblod, det är också värdefullt.